Nu ska vi skrapa triss med Lennart Frögren från Svalöv. Yeah. God morgon. God morgon. Känns det här bra? Ja. Du verkar vara på strålande humör. Ja, ja. Är det inte du som är med på travet ibland? Jajamensan. Yeah. Brukar du titta? Ja, jag brukar titta då. Ja, men vad bra. Yeah. Du, det här var ju en present faktiskt som du fick, den här lotten. Ja, det var ju min son. I 80-årspresent? Ja, när jag fyller år. Ja. Ja. Det var en bra present. Ja, det var det. Den kan bli värd en och annan slant. Det kan bli. Du ska få välja en lott. Ja. Ja, det är igelett. Brukar du vinna något på travet då? Nej, jag är nog lullig ibland. Ska jag öppna den? Jajamän. Öppna din 80-årspresent. Ja. Så var det så? Jajamän, så att alla ser vad du skrapar fram. Det är viktigt. Ja. Så börjar jag ju där. Börja där om du vill. Du får börja precis vart du vill. Börja med 100. Oj, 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 oj. Det var många nollor. Det där är 100 000. En miljon, ja. Jajamän. Och där är det ännu värre, hör du. 5 miljoner. 50. Du har båda dina söner med dig också som hejar på lite. Ja. Får se om det kommer något glädjeskrik här från deras sida. 2 på 1 miljon. 100. Oj, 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 nu blir jag nervös. Blir du? Ja, nu är jag nervös. Ja, nu är jag nervös faktiskt. Nej. Ja, men nu tror jag att vi har fått det. 100 000 blev det. Ja. Yeah. Men du får skrapa sist också så att vi är säkra på att det blir rätt. Ja, men 100 000 var väl inte så dumt? Nej, det vet inte. Det var. Det räcker väl till en liten resa eller någonting sånt? Ja. Ja, vad härligt. Ja då. Vilken bra present. Ja, ja. Det får du tacka sonen för. Ja, ska jag. Ja, trevligt att ha dig här. Ja, tack.